God morgon allesammans, hoppas jag sovit gott. Klockan är 8:30. Jag måste snart börja fixa mig för att jag ska ha redovisning i turism och näringslära alldeles snart. Och vi märker hur det går. Jag har jobbat hela helgen och är lite trött, men nu kör vi på en ny skolvecka. Så, då är jag på väg till skolan. Åker på med min rock och är så här. Jag vet inte riktigt hur jag ser ut, men jag är faktiskt relativt utvilad för mycket om och med. Alltså, jag somnade typ redan 10:30. Och det är fett tidigt för mig, för jag kanske brukar somna typ mellan 1 och 2. Men igår jag somnade 10:30. För att man blir så mycket mer tröttare typ när man har jobb. Och speciellt när man jobbar så här flera timmar. För att man står alltid. Det sker typ på skolan, det sitter man bara ner. Men på jobbet så står man och springer och där och men nu är jag på väg till skolan i alla fall och ska ha en turism- och näringslära så här redovisning och vi får se hur det går. Men efter det så ska jag och Brolin och Tjellena ska vi träffas för att vi ska köra sån här vi ska kolla lite julklappshopping och lite så det ska bli mys. Men min spåren går om så här 4 minuter så jag är lite stressad, men det kommer gå jättebra för att jag tror på mig själv. Har jag klarat 3 år på gymnasiet med att flumma runt, så klarar jag nog hotell och turistlärare, näringslärare, bla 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 shit. Ämnet med mig också flumma runt där, så att det kommer nu gå jättebra. Men när det var typ 2 stycken som var typ stirrade på mig så här bara, vad fan håller du på med, ungjävel? Och jag bara, jag vet inte. Alltså redovisningen gick bättre än väntat, men jag har inte ätit frukost. Så nu ska ni till kafeterian, varför jag är så lycklig att köpa macka, för jag hittade 40 kronor fredags i skolan. Alltså hörde, jag hittade 40 kronor. Så att nu ska vi vara feta och lycklig i kafeterian, för de tar bara kontanter. De är gammalmodiga. Min currymacka är inköpt, så nu ska vi vara feta, lyckliga och spåra med livet. För att det kommer dröja cirka en halvtimme tills alla andra kommer. Och så ska vi göra. Ja, vad gör det här? Ja, nu är vi på väg till mat så vi ska äta. Och igår så snodde jag en liten leksak från jobbet. Men det snodde. Den bara råkade hamna i min ficka. Men nu ska vi äta broccoli-kathäng och leva livet. Och ja, förhoppningsvis inte där. Och så finns det matsoppa också. Så att jag ska välja mellan de två. Det finns en matsoppa, Becka! Becka, oh my god! Livet är så här komplett nu när hon äter tomatsoppa. Det är inte så jättekallt som tur är dock i alla fall. Men ja, nu ska vi äta, vara lyckliga och leva livet. Sen har jag 2 timmar soltimme och ska dö. Jag sök till er döl. Du får ta med när jag sjunger. För det jag röstar på er om ni söker. Det har vi ätit och nu ska vi till stadsbiblioteket för att Brolin här ska låna en bok för att vi har fått den på pdf-fil. Men hon bara, nej, jag ska läsa från en riktig bok. Så, men jag tänkte också göra det. Men sen kommer jag på att mitt lånekort är hemma. Jag hinner ju åka hem, men nej, här hinner vi inte. Här ska vi njuta av livet och vardagen istället hemma. Så nu får vi till stadsbiblioteket. Och jag tycker att det är en ganska fin så här höstdag. Eller vintern börjat. Eller december vintern börjar. Det är december, januari, februari som är vintermånad. Jag räknar slutet av november. Nej, kolla. Slutet, mitten och slutet av november är typ vinter. Och sen i mars, början av mars så börjar våren. Ja, men det låter som en väldigt bra plan. Så det är vinter just nu, det är ni vet. Okej, så det är enligt Brolin, det är en väldigt fin vinterdag. Ja. Solen lyser, det är inte så jättekallt och det blåser knappt ingenting. Jag fryser i alla fall. Men Sara fryser, för hon är liten, hon har inget fett på kroppen som vissa andra har. Ja, men vissa andra har lite mer. Det är därför inte jag fryser. Ja, då har vi stadsbiblioteket en hel fucking jävla halvtimme. Och vad händer sen? Linnea bara, nej men jag ska nog inte låna boken. Det är onödigt, jag lånar den sen. Och hon bara, har vi sprungit runt i en halvtimme på ett bibliotek? Helt onödigt, vi hittar ingenting. Alltså vi var på varenda avdelning som fanns. Vi var till och med på typ avdelningen med utländska språkromaner och allt möjligt och letade. Men även fast han är svensk. Ja, även fast han är en helt svensk författare från typ 1800-talet. Det så vet man aldrig. Han kanske har finns påbrå. Ja. Långt bak. Nej. Strindberg är väldigt svensk. Strindberg, ja. Inte Strindberg. String. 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 Nej, så då har vi varit på en halvtimme onödan på biblioteket med Linnea här. Varför inte gå där? Åh gud, vad lerigt det var där. Nej. Kolla, vi har lärt oss väldigt mycket om stadsbiblioteket idag. Vi har lärt oss hur man hittar på typ stadsbibliotekets egna karta. Och att vi inte måste fråga efter hjälp, vi hittar ändå ibland typ ish.
en väldigt fin och lärorik dag för oss alla här. Kreativitet. Och tänk så här, vi har gått runt och vi har gått, vilket betyder att det är fint väder och vi har tagit en fin promenad. Så nu har vi bränt så här fina kalorier och nu förtjänar vi alla att gå ner till kafeterian och köpa chokladkaka. Nej, inte jag. Fredrik tänker det. Fredrik var fet och lycklig. Nu har vi slut. Ja men Jensen är inte god vodka, det är jättehemskt. De köpte säkert såhär tysk importerat utlandsvodka. Som är såhär halvt utspädda med fyra olika serbiska vodkor. Ja, hej Daniel! Varför bor vi i lera? Eller antar att du ska hemma? Nej, jag ska till stadsbiblioteket. Okej, men han ska vara duktig. Ja, jag ska sitta och se serier. Han ska vara duktig så jag ska se på serier. Nej, men jag ska gymma med familjen så jag ska se. Vi säger hej då så går han med oss ändå. Ja, exakt, hej då. Vi bara hej då, så går han ändå med oss här. Men nu ska vi till stan, vi ska kolla julklappar, det ska vara mysigt. Och spåra med livet. Jag går aldrig in i träd. Jag har cyklat in i träd en gång, men det är skillnad. Jag har cyklat in i stillastående bil. Den är inte annat att klara av. Nej, exakt. Jag har fan inte cyklat in i stillastående träd. I en stillastående person. Det stod där och bara stod i panik och bara... Det gör vi. Hej då Adrian! Köp Viagra! Sa du såhär liten jävel som kunde ha på sig barnskor? Ja, men det är ju ekonomiskt. Vad fan så för storlek? Då har man större utbud. Alltså, 55. Nej, det stod 37,5. Nej, det står 35,5. Det står 37,5. Hon har tagit fel. Sara en liten jävel har 35,5 i skor. Hallå. Alltså ser ni, jag har nästan 45, men hon har 35. Hör ni vilken liten skit hon är? Sara, det är inte lätt att vara liten. Nej, det finns säkert. Ser du? 35. Finns det 35? Ja. Men då är det säkert kameraband på. Vill du inte ha kameraband? Samma, det får vara någon på. Ja, tänk att det är barnskor. Fast jag skulle väl ha haft en sån vit i sulan. Men den är svart. Ja, men det kanske finns 35 då i vit. För du råkar ju ta 37 nu. Ja, det finns ju inte några vita. Nej. Men alltså bara vit i sulan. Den är svart så här. Men det är vit i sulan. Det löser sig. Linnea, lite julklapp till sig själv. Från sig själv. Från sig själv. Okej, hon letar. Hennes kompis bara, hittar hon 250 spänn och köpte så skrev det från mig så swishade jag sen. Och man bara... Inte direkt, men jag ska försöka hitta en julklapp. Ja. Linnea letar efter sin till sig själv för att hon har inga vänner och försöker ut som att hon har vänner. Visst fint ljus det var här. Ja, så nu går vi runt också jävla varmt och väntar på Jelena. Då vi möter upp Jelena! Nej, så nu står vi här. Linnea hittar fortfarande inte någon jävla julklapp till sig själv. Alltså vi går runt i varenda butik som finns snart. Hon bara nej. Alltså ta det första bästa du hittar, Linnea. Det här är nog jävla bra. Är det verkligen bra? Jag vet inte vad fan det är. Ja. Men passar ju fan i det. Ja, jag vet. Jag passar i glasögon. Så ibland, jag funderar på att köpa på fake glasögon bara för att jag tycker det är snyggt. Mm. Hello. And welcome to today's show. Today we're gonna talk about something. I don't really know, but something. Men vi märker vad som händer och sker. Om Linnea hittar en julklapp. Eller kommer vi vara fast... Åh gud, de var jättesneda. Eller om vi är fast här för alltid. Jag tycker mer om de här sugrarna än donkeys. För de böjer man, det här gör man inte. Nej, jag vet. Ja, nu får vi bo här. Vi ska äta, vara feta och lyckliga som vi brukar vara. Jag bara, jag vill inte äta, men... Det var lite mat ändå så att det blir nice.
väg hem nu och det var mysigt. Det är inte så jättekallt men fortfarande lite kallt så här. För jag går fram med rocken uppe för att jag känner att nej, så jättekallt är det inte. Men jag är så jävla kiss och lite annat jag måste göra på toan. Så att man bara, skynda dig Fredrik, skynda dig! För att alltså, jag behöver verkligen gå på toa. Och jag är lite så här anti måste gå på så här publika toaletter eller vad det heter. Men jag känner så här att behövs så behövs det. Men kan du hålla det så håll dig. Så det är inte så jättemega superakut. Men behöver ändå gå på toa alldeles strax. Och jag vet varför jag börjar låsa så andfådd när jag pratar och när jag vloggar. För jag upptäckte att jag håller typ halvt andan och typ inte andas. När jag vloggar. Och då blir det typ att jag måste ta sådana här och djupa andetag. Jag vet inte varför men av någon anledning så håller jag andan. Och så jag har tagit lite lermask så här. Som ni ser så har den börjat torka lite här. Och börjat, för först kör den i mörkren och sen blir den ljusare, ljusare. Och sen när hela ljus då kommer man då på knappt levig. Jag kan knappt nu heller. Men jag ska ändå prata lite mer. Och glöm inte att skriva till mig ifall ni är intresserade. Alltså det här är den bästa lermasken jag någonsin har testat. Så kan ni få köpa den. Det kan bli ett väldigt förmånligt pris. Men det är bara att skriva här. Så det är bara att kontakta mig på kontakt@fredriksten.se här. Eller skriva ett DM eller bara skriva på någon sociala medier. Men inte det jag skulle prata om. I september så provade jag ju på Espresso House. Och skulle få betalt för det. Så jag har till och med konversation, alltså screenshot och konversation. Alltså jag har varenda mail kvar från det. Och bara provjobba, det kommer få betalt för det. Jag bara, men det låter ju bra för jag är lite så här anti mot provjobb. För att ibland, alltså man vet ju typ att det står så här provjobba och bla bla bla. Men nu har jag ändå så här skriftligt så här på att du kommer få betalt. Men det var i september och nu är det, alltså det är snart 3 månader sedan. Och jag tänkte, men månaden efter brukar man få, okej, inte den. Men nu är det snart gått 3 månader och jag bara, hallå, du mina pengar? Och de, ingen svarar, alltså de svarar inte. Alltså det går snart en vecka sedan jag mailar dem. Och så ska jag hota med facket, för alltså, jag kommer inte kunna hota dem för jag är inte med i facket. Och så skrev jag till en som jag kände jobbade så är restaurangchef och han bara nej tyvärr kan inte jag hjälpa dig bla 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 bla. Och man bara men vad fan. Så att Fredrik har eventuellt blivit lurad av Espresso House på Ingestan. Man bara alltså vad fan är det här? Alltså jag har stöttat jag inte hur mycket ekonomiskt med det här. Jag köper fika hela tiden, jag fick hela tiden, jag pratar gott om jag bloggar hos er, jag har bloggat, Snapchat, Instagrammat, jag vet inte vad hos er. Och så är det tacken, ni lurar mig på, alltså det var bara 300-400 spänn, men det är ändå 300-400 spänn som jag ska få. Eftersom att jag provjobbade, men nej, alltså jag skulle kunna visa, alltså jag har alla mejl och så står det så här, givetvis kommer du få betalt. Ja, det har man skrivit mina mejluppgifter, alltså kontouppgifter till dem och skrivit in dem på någon sån här hemsida ska jag skriva, så man bara, vad fan är det här? Men jag ska skriva och hota dem igen. Annars ska jag skriva ett argt inlägg på Facebook. Och hoppas att det sprids. Men alltså man blir lite så här. Alltså jag förstår inte vad som händer. Alltså man bara. Vad har alltså går det så dåligt för att spela så här. Att du måste lura typ en 18-åring på 300-400 spänn. Men ja. Tyvärr kanske inte gör det. Men jag skulle väl, ville väl bara få ut med typ att. Ja, att det är så lurar. Folk på pengar. Då har jag duschat, jag har smörjt in mig och sköljt av mig. Och är fresh och len och fin och nice. Och glow, okej jag är glow är inte. Men jag ser fan inte lika död ut förhoppningsvis. Alltså, jag vet inte riktigt hur jag ser ut. Just nu viewfinder så ser jag ganska levande ut, frisk och fresh. You know. Tack för att ni följde med mig idag. Och glöm inte att gilla och kommentera ner ifall ni gillade videon. Trycka här för att komma till föregående video ifall ni vill. Eller trycker ni här för att prenumerera på mig. Om ni gillade mig och vill se mer av mig och min fabulösa icke-vardag. Så hörs och syns i senare. Puss och kram. Glöm inte bort att jag älskar er. Kram!